Bra, då var det sista kvällen i nyår. Jag har haft kul. Och nu ska jag visa hur man dansar. Så kul har vi haft nyår hela tiden. Ja, vi har druckit en cider. Lägg av, morsan kanske kollar. Ja, sista det är jättetråkigt att åka hem. Vi har haft jättekul här. Vad ska vi säga? Vad ska vi göra ikväll då? Vi ska gå ut, träffa festa. Viktor. Viktor är så jävla snygg. Har du tänkt på en snygg Viktor här eller? Ibland. Ska vi kolla, vad har du på dig? Jag har på mig en... Okej, här har vi en vägg. det är sjukt att jag fick be David sätta på sig byxor inför den här. För han hade inte byxor på sig, för klockan är bara 6 på eftermiddagen. Och men jag är så glad! Det är min dans! Det är epilepsidansen. Och... alltså det är så här jag är egentligen. Det är det. Så här är jag. Ja, du är inte alls turist. Nej, jag är så här. Exakt som jag är nu framför kameran. Även fast inte jag har en kamera så är jag så här. Det är det som är så sjukt. Ja, det är det som är helt absurt. Och David har köpt en stocksnus. Stocksnus! För att du skulle vara här en dag. En dag! Allt. En tur runt rummet ska ni få se här. David smink! Det är helt... Okej, okay, don't film the bathroom. Nej, våra tamponger och sånt är där. Yeah. Och det... du är så crazy! Okej, okay, skit i dig nu. Här är en vägg. Här är en vägg. Ja. Okej, nu är det jag som filmar! Det här är Davids keps som han har köpt för att inte se ut som en turist. Ja, men det är så. Ja, men det kanske är den folk tror varför jag är som jag är New Yorkare. Ja. Det skillnad från mig som har den här Stockholmskepsen. Sådär, vilken dag är det? Det är söndag, sista dagen i New York. Sådan. Fuck you. This is the perfect utstyrsel. This is the perfect. Så här trodde Sådan kan inte, vet inte skillnad på Fahrenheit och Celsius. Han har ju bara tagit med sig såna här kläder. En varm mössa, just in case, inte shortsen värmer nog, eller vadå? Okej, Soran! Ja, men nu ska vi gå och träffa Viktor. Mhm. Så att... inte vilken Viktor som helst, utan... snygg Viktor! Mm, just det. Så att... hej då allihopa! Sista, en sista dans.